Isak Svansson Svensson. Svensson Svensson på stan. Så har vi åkaren 32. Tim Eriksson till Hjortson Mälaröarnas. Hej Jackans! Jackans! Aj. Edvin Hägglund, åk 1, påsksmällen i Sundsvall. Åh, Edvin. Håll i då. Nej, veckans. Holger Nyfors. Påsksmällen, åk 1. Hej Holger, kom igen nu. Kämpa. Bra Holger. Bra Holger. Hej veckans! Vad gör han? Axel Svensson, åk 1, påsksmällen, Sundsvall. Hej shoulder! Kom Axel. Finkan. Håll in kan. Finbergen. Påsksmällen Sundsvall, åk 1. Det är Stimpen. Det är Stimpen. Bra Stimpen. Åh, Stimpen. Kom igen nu. Snyggt, hela vägen nu. Snyggt, Timpa. Måns Habersten. Måns. Elias Eidorn, åk 1. Ja, Elias. Åh ja. Hela vägen nu. Ja, Elias. Ja, Elias. Emil Strand, åk 1, påsknällen. Kom igen, kämpa. Kämpa, Emil. Så. Och Emil. Vad är det? Bra Fallan. Snyggt Fallan. Snyggt Falle. Mycket bra Fanns.